Hej! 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 Victoria! Hej! Vad är en snabb fråga? Och jag är ledsen, men vi tar inga frågor från efteråt. Till dig. Vi håller på med en liten minnesstund för Josefin. Och då tänkte vi bjuda in lite folk som kände henne, privat eller genom jobbet. Så därför vill jag bara kolla om det finns någon inom partiledningen som kanske skulle vilja närvara. Jaha, nej det tror jag faktiskt inte. Du själv då? Ni måste väl ändå ha träffat? Jo, men det är väl klart att vi har sprungit på varandra några gånger. Men det är inte så att jag skulle säga att vi kände varandra. Jag har en fråga om barnens mat. Varför får de typ alltid banan på fruktstunden? Alltså jag menar, det heter ju inte bananstunden. Det heter ju fruktstunden. Eller? Om vi tar det på övrigt så föreslår jag att vi går över till punkt 3, val av kontaktföräldrar. Jag fick telefon här, men jag måste ta det, förlåt. Hej, jag är i möte nu. Har vi några frivilliga? Vi behöver en till. Ursäkta. Det är ju mest bara ett tidsfördriv. Tidsfördriv, säger du? I väntan på vad då? Jag har ju väntat på att jag ska få bra hjälp. Alltså, då förstår inte jag riktigt vad det är för hjälp som du är ute efter. Jag vill bara prata med någon som fattar. Ja, men vi sitter ju här och pratar. Ja, men du fattar ju inte. Nu tycker jag att du låter lite syrlig, Ann-Britt, vet du det? Lördagsgodis mitt i veckan. Hej Fanny. Ja, när var det? Jag tror ni vet. Om jag gör så här. Ja. Det är så likt. Vad hette, vad var det? Jag trodde det var en kompis till dig.